Hallå! Idag ska vi köra Happy Wheels med mig. Det är mitt första videoklipp idag, men jag har gjort en ny kanal som heter West Clan. Så let's play Happy Wheels. Whee! Bye bye son. Front flip. Let's do it, my son. Are you with me, my son? Yes, Dad, I'm with you. Oh, these are very much, my son. Dad, are you sure we're gonna finish? Yes. I don't sure you gonna finish. What you mean, Dad? I mean, you don't gonna finish. Oh. Goodbye, my son. Fuck this map. I made it. I made it! Jag är klar. Hotell. Det där borde du köra. Det är rätt roligt. Watersplay. Fuck. Fuck off, bitch. Lay down, nigga. Skaffa ett liv, nolla. Headshot. What the fuck? Jag sköt den i fucking i hjärtat. Time to die. What's up? Ooh, not nice. Gå upp, ta din jävla dörr. Dätten in. Vad är det här? Superhero. Remember. Ooh, time to die, motherfucker. Santa, det här är varför du inte ger mig en ponny i jul. What the fuck? Oh, fuck. Jag tar dig. Min mage. Någonting i min mage. Kom igen. Vilken stor Error. What the fuck? Okay. Fuck this spot. Gillar inte den här banan. Vi testar den här banan. What the fuck? Jäklar. Okay, who gotta do? Okay. Get up.
här bollen måste klara. Big jump. En stor topp. Okej. Okej, vad fan var det som hände? Fuck. Please, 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 please. Fuck. What the fuck is happening? Take my son! Ah! Backflip. Oh, fail. Superman! Oh! Jag kommer testa den här bollen en gång, okej? En gång. Backflip. Och det var det för Happy Wheels. Och tack och hej då!